Anna Stavrink, då har produktionsutskottet varit på besök på 2 stycken sjukhus här i Köpenhamn. Vad är dina intryck efter de besöken? Ja, jag trodde jag åkte hit på en resa där jag skulle få se hur ett sjukhuskök ser ut i Danmark och smaka lite sjukhusmat så där lagom entusiastisk. Men jag fick helt fel. Jag har varit på en gourmetresa. Jag har varit på bland annat Herrens sjukhus och smakat deras fantastiska meny. Där kan man till och med få ett glas vin om man vill. Det avstod jag ifrån, men möjligheten finns för dem som vill. Jag har också besökt det omtalade sjukhuset Vidovre som har en fin à la carte-meny. Och på något vis så känns själva konceptet, själva tillagningen som en ganska traditionellt sätt att laga sjukhusmat på. Men det är någonting med presentationen och med bemötandet gentemot patienterna som gör att det här är väldigt speciellt. Och som också gör att patienterna är väldigt nöjda med den mat som serveras. Vi har mycket att lära av Danmark.